kära vän, om det någon känns som att du har inte lyckats i livet och livet känns som en återvändsgränd, så kan du alltid trösta dig med själv att du har minst inte hamnat in i Big Brother-huset. Det är just här vi är nu. Hemlig location i Esbo. Vi körde till en innergård med vår webb-Janne här och det var svartklädda vakter som var sådär korridorer, hissar och nu är vi plötsligt inne i det här jätte IKEA furnished huset. För att också få en liten internationell flavor här så har vi en antagligen inte fungerande telefonkiosk från den ska nu vara från London, men nu vet vi ju att den är ihopbyggd av något sån här träpalla. Det här är faktiskt ganska spännande. Vi är liksom i kärnan av white trash-het. Alltså, jag har aldrig känt mig så snygg som nu. Kolla på de här redaktörerna redan här. Det här är något hemskt. Nu är det alarm. Apua, mitä tapahtuu? Någons IQ for över 60. Det är alarm. Jag undrar vad man kollar på. TV-program i det här Big Brother-huset. Hoppas inte något allt för utmanande så att Mythbusters visas knappast här. Allt det här som ser ut som speglar är egentligen fönster. Där är människor med kameror och block och penna och iPad och kollar. Och där pekar de ut att du, Santtu, du, Minna, du går ut nästa vecka. För allt det här med att de blir hemskickade med röster och sånt här, det är bara... Det vet du, lika trovärdigt som Sovjetunionen. Det där, kameror är här som fan, precis överallt. Och mikrofoner. Så att egentligen är det inte alls smart att säga förnedrande grejer här. Här är någon slags dark room, jag trodde att de var förbjudna men att... Nej, det här var inte, det var en städerska. Kan också vara en tävlare. För att knappast allt för mycket mera avancerade jobb. Har de fått de här människorna som tävlar här. En grej också som vi märkte med Janne där på innergården. Det var sån här recycling punkt. Ska bli intressant att se om någon av tävlarna kan urskilja till exempel kompost från metall och sånt här. Vi går vidare här. Den här lite sämre median går undan här. Sådär. Och vi är i duschrummet. Väldigt dålig spegel. Det har aldrig sett så här bra ut. En spegel. Lite Twin Peaks feeling. Och det heligaste av det heliga förstås. Jag har en kamera som pekar på toaletten, undrar jag nu. Jo visst, där rakt där i taket, där har vi en kamera. Så sen när BB Anssi och Taru sitter där och släpper ut gårdagens makkarapelunat så ser även 500 000 människor det. Jag tror att där hade vi sovrummet. Nå men, där är den där feta journalisten som vi får inte dit. Det är ett Big Brother-hus i Big Brother-huset. Jag tror att det här är det här kamerarummet var man sitter och erkänner att man faktiskt har haft ett jobb en gång. Och det där, man har börjat titta på Sami med det öga. Det var en präktig byst hon hade skaffat från Tallinn. Jag antar att det är storebror själv som vi har här i rummet. Alltså det här är det här rummet var de erkänner och sånt här. Och det här är ett hopkok av alla mina gamla spelkonsoler faktiskt. Här är lite Amiga och lite Commodore och lite Sega. Ser väldigt, väldigt modernt ut. Storebror, så här ser han ut. Det är han som ropar. Ropar sen där i korridoren att rope. In till rummet. Här får du en uppgift nu. Kyss om hångla om kull. Antti. Eller något sånt här. Så här ser storebror ut. Faktiskt. Secrets revealed. Ska du bekänna någonting där? Ja. Kära storebror. Här är kameror och mikrofoner precis överallt. Ja, kära storebror, ja. Jag har aldrig tittat på Big Brother längre än 1,5 minut. Och jag ska om en liten stund intervjua forna vinnare. Jag ber om ursäkt. Jag tror att det finns bara ett sovrum. Ett sovrum bara. Det är det här
I äkta lägerskoleanda. Här. Här sover de här tankeverksamhetens kalifer. Nu är det ju svårt att smussla här någonting så där i smyg. Allra minst för att det husar full med kameror. Men att det där, det går ju inte riktigt. Men det är här de här löpsedelsgrejerna sker. Här, i det här rummet. Så sen när Sari tackar nej till sex med Risto. Men Risto ändå tar vad som är hans. Så det är här det sker. Antar jag. Och sen är det huolestunut kansalainen sen som röstar på kommersiella mediens hemsidor att det var fel. Tur att han blev utskickad. Så det var nu egentligen det här Big Brother-huset 2012 faktiskt överraskar och överträffar sig själv i white trashighet.